är många som har frågor och funderingar kring sin energianvändning, men inte alla känner till att de flesta svenska kommuner har kostnadsfri rådgivning. Jag och mina kollegor hjälper företag, föreningar och det är som privatperson med allt från att ha koll på byte av uppvärmningssystem, tilläggsisolering, ventilation, belysning, strategiskt energiarbete i företag till det vi pratar mycket om nu, solceller och laddstationer för elfordon. Hör av dig så ger vi dig den hjälp och information du behöver för att kunna ta ett beslut som är bra för dig.